Nutsas bidrag ikväll heter Firefighter, där Nutsa ber ovannämnda brandsoldat att släcka branden fort. Och det som står i lågor och måste räddas är naturligtvis hjärtat och kärleken. Melodi nummer 11, Firefighter med Nutsa för Georgien. I see it in the air, I see. Fighter. Den här scenen alltså. Det är nästan 1000 kvadratmeter.